Användningsområden för järntrand är parkeringar, cykelbanor, husgrunder, vägar. Det är ju toppen under hus. Det är lättare att dra ut och få slät yta. Mycket på vägarna. För det behövs ju... Ja, det behöver ju schakta mindre djupt. Skillnaden mellan grus och järnsand är väl framförallt att järnsanden är lättare att justera för markarbetare med raka till exempel. Har man kring 50 cm då fryser aldrig igenom. Så det är väl den största fördelen och då dränerar det ju hemskt bra.